Men, vad händer nu? Plötsligt kommer det två stycken mörkt vinröda, tyskregistrerade Mercedes-Benz uppsvängande framför stationshuset. Vad är det som håller på att hända här? Ur de två röda tyska Mercedes-bilarna så packar plötsligen en mässingorkester upp sina instrument. Klädda i lederhosen ställer man sig så, formerar sig på perrongen framför stationshuset och sätter igång med att öva lite grann av sina tyska marschmusiklåtar. Men varför gör man så här efter jubileet är klart? Kan man fråga sig. Och plötsligt och helt oväntat kommer det ett tåg till in på Möller station. Vad är det här? Det sista tåget ska ju redan ha gått. Det här måste ju undersökas. Det visar sig vara ett specialinsatt jubileumståg med direktvagnar från Berlin. Med en massa prominentia som kom hit för att för en sista gång vinka avsked av Mölle. Här upphörde ju trafiken då. Alla barnande turister från Berlin som har kunnat åkt hit med direktvagnar. Och vi ser här hur man lättar efter den långa resan, sträcker på benen och tar sig ut på perrongen i Mölle. Om vi vrider oss lite grann upp på stationshuset så ser vi då den tyska mässingorkestern står här och spelar för fullt och hälsar sina landsmän välkomna till Mölle. En av de tyska damerna har ju också tagit med sig sin lilla hund på resan och den är ju förstås väldigt nördig efter att ha suttit i tågkupén och ruskat i många timmar. Så måste ju genast gå upp här vid den lilla toalettbyggnaden och låta honom få kissa av sig lite grann där uppe vid Parillaskotaren. Men här är ju en ung dam som med raska bestämda steg kastar sig iväg från det övriga sällskapet och styr sin kosa ner mot byn. Undrar vad det kan vara. Vi följer efter henne och tittar lite grann vad hon har tänkt sig. Ja, jag uppmärksammade ju den här unga damen som smet iväg där vid stationshuset. Och noterar också till min stora glädje att min kollega, fotografen från Deutsche Bildzeitung, var fullt upptagen med att fotografera bilbauschade, prominenta gentlemän som klev av tåget. Så jag tog chansen och stack efter här snabbt. Han upp den unga damen ner i byn och började fråga henne lite grann. Och eftersom jag nu är en beläst människa så behärskar jag ju förstås tyska språket till fulländning. Så vi kom i ett mycket trevligt samspråk där. Hon presenterade sig som Frau Angelika Märklin aus Berlin och visade sig vara ordförande i CSU i Tyskland då. Och hon hade ju väldigt höga ambitioner. Hennes mål här i livet det var att bli president i Europeiska Förenta Staterna. Och ja, hon verkade taggad så det kommer hon säkert att bli i Mac idag. Men hur som helst, han var ju lite svettig och sådär efter resan så hon bad då och hon hade ju hört talas om synden i Mölle och gemensamhetsbaden och så vidare. Så hon bad mig visa vägen dit. Så som den sanna tyska hon är. Gibt es hier irgendwo was, wo man nackt baden kan? Och det råkar jag känna till att det finns ju faktiskt ett dambad.
stad där man får, damer kan bada nakna här i byn. Något motsvarande för herrar finns tyvärr inte. Men så jag visade henne hit då till dambadet och som vi kan se här så finns det ju en skylt som upplyser om det även på andra språk än tyska ifall någon nu inte skulle behärska det vackra språket. Ja, och som den sanne gentleman jag är så väntade jag naturligtvis här utanför badet medan frau Angelica Märklin sköljde av sig resdammet där nere i vågorna här bakom i all sin nakna prakt. Ha! Tror ni på det där? Inte skulle väl en paparazzi-fotograf som jag undvika en sån här chans att få lite fina bilder på någon prominentia. Så jag smög upp på klipporna där och drog en serie bilder på den yppiga frau Märklin när hon i all sin nakna prakt tog sig ett dopp. Jag lyckades ju ganska väl med det här rätt länge, men när hon då skulle sätta på sig sin från Arnbergs korsettfabriks nyinköpta korsett så fick hon syn på mig och gav upp ett skrik och det kom ju en ström av Deutsche Schimpfwörter som jag väljer nog att censurera bort här. Jag fann det då för bäst att snabbt sätta mig i säkerhet och återvända till stationsområdet. Och där kom jag i samspråk med min tyske kollega från Berlin, Bildzeitung. Och var väl lite skadeglatt, triumferade jag med vad jag hade fått tag på. Han blev ju väldigt intresserad av den här bildserien och erbjöd sig direkt på stående fot att för en icke-föraktig summa av 5000 Deutschmarks köpa de här rullarna av mig. Dock med förbehållet då att han skulle ha upphovs- och ensam rätt att publicera de här i Deutsche Bildzeitung. Jag hade ju precis tidigare under dagen kommit i samspråk med den gamle skolrektorn där kring hans vackra 62-63-årsmodell gröna Saab, färgkod GN4 by the way. Och han hade då berättat att han hade beställt en ny Toreador-röd, färgkod R2, 64. För att den hade ju, man hade uppdaterat modellen då med en ny modern instrumentering och det fanns ju nu också ett som tillval fyrväxlad låda så han ville ju byta upp sig helt enkelt. Så han erbjöd mig att köpa den här gröna Saaben och jag drömde ju om en egen bil vid det här tidpunkten och det här såg jag ju chansen att realisera den. Så jag accepterade ju gladeligen det här an offer I couldn't refuse. Men därför så kan jag ju tyvärr inte visa er några bilder på frau Märklin i all sin nakna prakt där vid dambadet. Jag är hemskt ledsen för det. Så ni får nöja er med den här stillbilden på bryggan. När så frau Angelica Märklin hade badat färdigt och återvände från Solvik så hade skymningen börjat lägga sig och stationshuset stod upp, fullt upplyst. Man hade dukat upp till en bankett för de prominenta gästerna när hon återvände. Och vi ser här hur det lokala ekobryggeriet har levererat en massa goda drycker. Och också hur den lilla skåpbilen från Grand Hotels Catering har backat fram och lastat av Möen Guen Skånsk Maud som de skulle förplägas med här under en mycket trevlig afton till tonerna av den tyska marschorkestern. Ja, allt trevligt har ju förstås också ett slut. Och även den här mycket trevliga aftonen här i Möller stationshus med banketten för alla de prominenta tyska gästerna kom ju så småningom till ända och det blev dags att återigen kliva på tåget som nu skulle gå tillbaka till Berlin under natten. Och här ser vi då gästerna kommer nöjda, bögastinna gåendes ut från stationshuset för att sätta sig på tåget för att fara hem till Berlin igen. Och till sist så blev det dags för stinsen att vinka av det absolut sista tåget från Mölle. Till slut så lägrade sig lugnet åter över Mölleby. Det absolut sista tåget hade ju avgått. Och alla gick hem och gick och la sig och släckte sina lampor.
Den enda som fortfarande var vaken var konstapel Bruno. Han hade ju då sent där på kvällen under banketten med alla de prominenta tyska vännerna, som han förstås fick vara med på eftersom han är en av honoratiores i Mölle, fått mottaga en anmälan om en kvinnobadsfridskränkning nere vid dambadet, där en Frau Angelika Märklin från Berlin hade rapporterat att någon långgänglig, skäggig, långhårig paparazzi-fotograf hade smugit upp på klipporna och fotograferat henne när hon i all sin nakna prakt tog sig ett litet bad. Och konstapel Bruno kände det som bäst för att skriva en rapport på det här redan på kvällen, men han hade det färskt i huvudet för att han inte skulle hinna glömma det under natten sömn. Men så småningom så var rapporten klar och konstapel Bruno kunde gå och lägga sig och släcka alla ljusen i sitt hus. Och nu var det bara månens sken över Mölleby som vi kan se här. Allt var frid och fröjd. Men så inträffade det en månförmörkelse just den här natten. Och vi kan ju se att det blev helt svart i byn. Inte ett ljus någonstans. Så plötsligt mitt i natten hördes en liten sportbil, en liten MG, komma körandes i Västra Bangatan med helljuset påslaget. Och vad var det nu då detta? Och den svängde faktiskt in här lite fult och ställde sig utanför konstapel Brunos hus. Och stängde av motorn och ljusen. Klev ut en ung man som heter Henry ur den här sportbilen, klev upp på farstu bron till konstapel Brunos hus och ringde på dörrklockan. Och konstapel Bruno, som precis hade lyckats somna efter en mycket hård lång dag, klev förtörnad upp ur sängen, tände ljusen i huset och gick ner för att se vad som stod på. Han tyckte det var bäst att tända ytterlampan också eftersom det var så mörkt i byn. Och såg den lilla MG:n stå där. Och så öppnade han dörren och undrade vad den unge mannen ville. Och den här unge mannen hade fräckheten att anmäla att någon hade stulit månen. Har ni hört på maken till dumheter? Dessutom antyder att det kanske var tyskarna som hade tagit den med sig på tåget. Det var det absolut fräckaste. Vet hut, unge man! Så konstapel Bruno blev väldigt arg. Och slog igen dörren, släckte ytterbelysningen och gick och la sig. Och släckte ner ljusen i huset igen. Och den unge mannen fann det väl för gott att avlägsna sig därifrån. Mm.